allihopa, hoppas ni mår kanon. Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Och varmt välkomna till en riktigt skruttig lägenhet. Jag håller på att renovera, det kommer bli kanonsnyggt. Och det kommer en video på det. Nu är det lite stressigt, jag är på väg till Arlanda. Jag ska åka till Kiruna, sen till Björkliden. Och jag ska plåta och filma för Helly Hansen. Och det ska bli hur kul som helst. Super super taggad. Nu står en taxi utanför och väntar. Så att vi slänger på masken, väskan är med och så sticker vi och så blir det lite mer info sen. Så där, nu är vi i Kiruna och vi är utanför ishotellet. Riktigt kallt och krispigt i luften. Nu ska vi in här och kika lite och sen fortsätta mot Björkliden. Kul! Wow, är det riktigt Game of Thrones? Wow! Här kan man vara. Här kan man vara. Ja. Ja, men här kan man ha fest. Här är hotellrummen, ja. Alla rum är olika. Alltså, det är olika konstnärer som gör. Shit, jag får så ångest för att det ser inte riktigt lika coolt ut på den här videon. Men det här rummet var ju helt fantastiskt också. Ah, här är mysigaste rummet hittills. Åh, oh, gud. Oh, du får kanske inte ta plats. Det var ett. Det ser ut som de här gubbarna. Åh, oh, gud. Kolla vad det glittrar, det ser den. Wow. Alltså varje rum man går in i är sjukare än det andra. Oj. Shit. Och där sover man. Tydligen så sover man oftast bara en natt. Och sen så är man färdig. Men alltså. Upplevelse. Är den där gjord av is också? Ja. Ja. Ett badkar. Wow. Är det här man sover? Nej. Nej. här slappar. Det är lite dålig sängvita kanske. Här får man lite roliga. Nej. Jo. Jag vet inte. Vad sa du? Please respect the art. Don't sit on the bed. Don't sit on the bed. I respect art. Okej, det här är alltså Ice Hotel. Jag har alltid velat åka hit. Till och med så här att hotellet liksom smälter varje år. Och sen så gör man ett nytt. Så att allt som man ser nu, det kommer liksom bara finnas en gång. Och sen så är det helt nytt nästa gång. Nu har jag tappat bort alla. Jag tar och hittar dem. Men det här var sjukt coolt. Det här kan jag rekommendera. Kallt, men trendigt. Norrland.
hjärtligt välkomna till Björkliden. Nu har vi droppat väskorna, morsat på hela teamet och snart så ska vi ta och käka lite middag. Jag vet inte exakt vad vi ska göra, men vi ska vara här i 2 dagar. Och tydligen är det 3 olika platser här i Norrland som vi ska besöka, åka snöskoter och ja, var lite en med naturen. Men det är egentligen det, och jobbet börjar i morgon. Så att nu är det lite lugna puckar, bara käka och sen blir det full gas. Vi ska tydligen köra igång imorgon klockan 6. Much, much, much later. Så där, då var vi tillbaka på hotellrummet. Nu har vi käkat middag, mycket, mycket gott. Idag så skrev jag på min Instagram att jag ville göra en sån här Q&A till den här filmen. Instagram, mycket bra. Jag tänkte att det vore kul att svara på lite frågor, kanske funderingar som ni har, vem jag är. Sen så gör vi lite som en cliffhanger nu, för att den här videon kommer bli väldigt, väldigt lång. Så att jag svarar på några frågor nu och sen så tar vi resten av frågorna i nästa film. Väldigt mycket snuskiga frågor. You're teasing me, you're naughty, naughty. De uppskattas mycket, men det var väldigt många bra frågor. Och en fråga var bland annat vad det är som är det bästa med att jobba som modell. Och det skulle jag säga att det absolut bästa är att ingen dag är den andra lik. Väldigt mycket intressanta människor, ibland galningar. Ena dagen gör du en sorts jobb och den andra dagen gör du någonting helt annat. Så det blir ju väldigt, väldigt mycket variation. Men det är också det som är lite det värsta med att jobba som modell. Att du har liksom noll struktur. Ibland är det jättemycket jobb och ibland är det väldigt lite. Lika mycket som att det är kul så kan det också vara slitigt. Favoritland att besöka är definitivt Sydafrika. En annan fråga jag fick var om jag har pluggat. Och det har jag. Jag pluggade på Stockholms universitet. Och jag pluggade nationalekonomi med inriktning statistik och matematik. Boring! Och det gjorde jag i typ 4 år. Och jag visste inte riktigt vad jag ville jobba som innan jag började plugga. Efter 4 år av pluggandet så kom jag ut. Och så var jag precis lika förvirrad som i början. Nu ska jag borsta tänderna och sova. Och så tar vi några fler frågor i nästa film. The next day. Klockan är strax över 5 på morgonen. Åh, jag är trött. Vi har fått några underställ vi ska ha på oss. Och sen så har vi fått någon overall som vi ska ha kläder på oss mellan ombyterna. Shit, jag är så trött. Nu ska jag bara byta om och så ska jag sätta på mig det. Och sen så ska jag gå och få smink. Det ska bli så sjukt kul idag. Jag måste bara vakna lite. Då kör vi lite magi. Boom. Första underställ från Helly Hansen. Sådär. Då är man redo för Norrland. Yes, nu är vi igång. Vi är på väg till första platsen och bredvid mig sitter en tvättäkta norrlänning. Tjena, tjena. Vad heter du kommer ifrån? Kommer från Kiruna, född och vuxen i Kiruna. Jajamän. Jag har ju sagt det innan, men vi är här och plåtar för Helly Hansen och vi ska både göra då en plåtning och en videoinspelning. Och det här är lite dina hood ska man säga. Precis, my backyard. Din backyard. Så det är egentligen så här att det är din uppgift att vi inte dör idag. Ja, jag delar den med Kenny och Solon. Ja, och det är andra norrlänningar. Ja. Så det är 3 stycken norrlänningar. Men det känns ju säkert. Ja, jag hoppas det. Kommer jag få åka snöskoter idag? Svar ja. Svar ja. Ner för, vad heter berget? Vad är det? Kärkevagge. Kärkevagge. Men vart ska vi nu? Nu ska vi till någon is. Nu ska vi till Tornehamn. Tornehamn, och det är någon issjö? Det är Torneträsk. Nu ska vi åka ut på isen här. Ja. Det här var ju, alltså jag är nästan att man blir religiös för hur vackert det var här uppe. Dit vi ska nu, är det lika vackert? Svar ja. Du sa lite tidigare att vädret idag är förvånansvärt bra. Det är perfekt då för att perfekt att få ut det.
ingen vind och nu är det bara 2,5 grader kallt. Ja, i vanliga fall så kan det vara lite roare, lite tuffare. Så att nu får jag, som stockholmare får man en liten sån räkmacke upplevelse av Norrland, kan man säga det? Det är väl det bästa. Det är väl det bästa. Jag ska ju bjuda på det som är bra. Exakt. Det här vi ska plåta. Tjena grabbar! Läge? Det är inte bara idag man står och sopar här. Ser bra ut. Det tuffaste med det här stället är inte den här isen utan det är ditåt. Där har den här, vad heter den? Lapplands... Lapporten. Lapporten! Får vi lite mer snö då i... Vi slänger inte snö i... Vi kan bara rakt i ansiktet. Det är en idé med Hallå, hur är läget? Hur mår du då? Jag mår bra. Det är lite tungt. Den här jackan, den väger typ 15 kilo. För att man ska liksom promenera sig hård ut. Och sen helt plötsligt bara flyger man rakt ner i snön. Men alltså igen, det här, jag vet, det görs inte riktigt... Eller hur, det rättfärdigas inte riktigt på film. Men det här är alltså typ den vackraste plats jag har sett. Det sa jag för sig om berget också. Men det blir bara vackrare och vackrare. Vi får se vad nästa location blir. Spännande. Ja. Han kör ner oss sen. Boom. Dags för lunch. Vi kan flyga. Vi pratar med de andra som kör runt stugan. Det är dåligt. Han har brytit upp isen. Skål. Skål. Trevligt. Till Kiruna, så jag tänker att vi kör ett outro i Stockholm. Nu kör vi! Tack för att ni har kollat! Hejdå! Sådär, då var man ännu en gång tillbaks i Stockholm från Norrland. Shit, vilken fantastisk resa. Tusen tack till Helly Hansen och tusen tack till Norrland och Kiruna. Jäkla vilket ställe. Ice Hotel var helt fantastiskt. Norrland var helt fantastiskt. Jag har varit i Åre. Det är inte riktigt samma sak. Hoppas att ni gillade videon. Tack för att just du kollade hela vägen. Släng en kommentar, en tumme upp, kanske en liten subscribe, ett litet DM på Instagram. Vad vet jag? Tack för att ni har kollat så ses vi i nästa film. Mwah! Puss och kram, ta hand om er. Hej! Den där gjorde vi också. Ja. Ja.